Hej, nu är det lucka 3. Ja, och jag har redan sett vad det står i den. Det står visa Smulan, alltså det är min hamster, i minst 35 sekunder. Så okej. Jag ska bara se så. Det blir 35 sekunder. Här är min bur, vänta. Smulans bur. Och jag ska se om hon vill vakna. Det är jättemörkt. Vänta. Ser ni hon? Smulan. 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 Hon är jättegullig. Hej Smulan. Hon går upp på taket. Hon är en kinesisk dvärghamster. Nu kanske du kan vara frihet. Ja, det var min hamster, så hoppas ni gillar den här videon och imorgon kommer lucka 4, så hej då!